Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen och ett nytt avsnitt av Far Cry Primal. Det var fullt, det var fullt, det var fullt, det var fullt, fullt, fullt. Överallt är fullt, fullt, fullt i mitt inventory. Titta, där har vi fått något. Vad använder det till då? Huts och grejer. Och det var ett tag sedan jag spelade där. Varför då undrar ni? Ja, men det har liksom varit så mycket annat att spela också. Hallå? Jag behöver massa saker här. Okej, vi ska samla resurser och grejer. Där är min quest. Och hej! Yeah! Och hopp! Ska jag sitta och stöna hela avsnittet? Nej, det ska jag faktiskt inte. Interact. Vad händer nu? Ja, oh, är det såna jävla gegga han har gjort som man kan dricka, eller? Takari, suna. Mishayu aluti fadata. Bal, bal, pafital, urusu. Kwae kwa shraba. Ja. Shayu nawa sadada. Okej. Naba su hayayata. Det säger du. Shunta. Guar buhata. Get to the point. Nej. Tio balbal. Okej. Ja, men jag vill ha. Ge mig. Jag vill ha mitt lördagsgodis. Oh, mi papital daf. Quai balbal. Tu sa bashmas. Tishayu sakwa takar. Ma. Ais pafeta. Ja, varför käftar de för? Det är bara, ge mig den! Ja, lördagsgodis. Tack så mycket, varsågod. Okej. Okay. Hamnar i en sån här spirit world nu. Det är frågan. Oj! Oj! Puppeten. Är jag puppet nu? Blir jag puppet? Hallå? Duel of the Beasts. Jag är en puppet. Vad gnäller du för? Jag är puppet och jädrar vad... Är det någon spirit animal det där? Jag vet inte riktigt. Är det en... Sabeltanna tiger. Rhino spirit, okej. Okay. Ah! Varför attackerar du mig? Va? Mr. Spirit. Hörru! Kom hit! Det där är fusk. I see you. Kom igen! Nej, men det där är taskigt. Spring, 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 spring. Inte lätt att vara puppet på isen. Och hopp. Och där kommer mer puppet där. Nej, det där är ju noshörningar. Hörru. Nej, inte i ryggen. Nej, men så... Va? Kill all the rhinos. Det var jättesvårt att styra ju. Vad är jag för på kanske? Han bara rycker till ibland liksom. Kom där. Och hej. Och hej. Kan vi heala på något sätt eller? Ja.
Är ni slut då? Hej! Oj, där flög en bete. Ska vi ta och heala lite då. Undrar om det räcker att jag bara står still så här. Oj, vad solen är i ögonen. Ja, då springer vi. Okej, det var inte så bra att gå på isen. Jag tänkte att jag ska bara testa, men... Follow the Rhino Spirit. Okej. Okay. I'm on it. Här var det vatten. Det var jättekallt. Vad vill du nu då? Kaxar du det för? Hörru. Oj, där var den bara. Bara kolla, vi har ingen i ryggen. YOLO! Nej, nej, inte ryggen, inte ryggen. Hörru. Varför skulle de här djuren bråka med varandra? Det är jätteroligt. Men du, det där är väl inte så snällt. Hörru du. Ja, nu kommer det mer. Jag vill ju kriga. Inte hålla på med en massa djur. Du kan springa utanför kanten. Ah, bromsa, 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 bromsa. Hörru, fegis, kom hit. Är du där nu? Ska du putta ner den där också? Ja, du är så duktig du. Hörru, fegisen, kom hit nu. Ja, där var det. De är jätteaggressiva. Men alltså, jag vill inte åka mammut. Nej, men alltså, det här var ju bara trattigt. Det här gillar jag inte. Jag vill, fan. Varför gjorde jag det här? Kom igen nu. Vart får jag börja någonstans? Måste jag köra den där första fighten först. Ja, där har vi dig. Kan jag göra så här också då? Där har vi den. Och bara... Hö! Det kunde jag väl smaka på den. Var tog den andra vägen då? Hallå? Jag är nöjd där. Mm. Jättebra. Och så har vi en till som kommer i ryggen här. Ah! Fly, fly, spring, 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 spring. Och hej. Övergödda marsvin. Ja, du är så duktig nu. Men, ja men inte mer. Åh! Ja, vi flyr. Hila, hila hårdare. Hila mig, hela mig. Jag tror med andra musknappar att jag får någon typ av heal. Och hej! Pam, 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 pam. Där kommer sten, tjosa. Hör du din fegis? Utan feg. Ah,
I'm going to get you! Ah, träd! Kan vi göra något med det? Nej, det kan vi inte. Okay. Det ser varmt ut där. Inte ryggen. Aj, men du, inte ryggen så. Och så får vi vända. Det är ju som gör att köra en lastbil där. Och hej! Hörru du, spirit. Försvinn! Ja, men så kommer det mer. Åh! Nej, men... Svårt ska det vara. Sånt här gillar jag inte. Nej, jag vill inte vara med. Nu går vi vidare. I don't give a care about you. Hej. Okej. Okej. Ha, miss. Så har vi en. Tratten. Hallå, vart tog du vägen? Hej! Spring. Kan vi använda vattnet till vår fördel? Hej! Det är massa ju! Ja, det var en som fick vatten på sig. Det gillar vi. Och spring som en gammal dåre. Susanne, hejsan, hoppsan så. Och hila lite grann. Hej! Stå inte på vattnet då, du kan skada dig. Nej! Trött spel. Fan, ska man bara bli arg för? Inget bra. Okej, lugnt försiktigt. Ja, måste ta checkpointen först. Och där blir det feg. Och så tar vi vattnet här. Jättemycket skada liksom. Åh nej, åh rätt i sidan. Och så tar vi upp. Så här någonting. Så vi får ta en och så får vi ta lite hälsa ungefär så vi inte gör bort oss. Fega lite, det är inte riktigt min grej. Var tog du vägen? Där. Hör du fegis? Kan du sluta spåna in mer? Det var den som fick vatten på sig. Ej. Kuta. Vi har full hälsa. Vänder.
Kan du dö bara? Tack så mycket. Ja, men nu är det någon som slår. Och nu börjar de bli jobbiga igen. Fega lite. Fega. Hej. Där har vi dig. Där har vi en. Och YOLO! Nu ramlar ihop bara. Oj. Nu gjorde det ont. Elsa. Och flankar. Och är vi nöjda nu? Rhino Spirit, hör du? Du har gjort bara problem för mig den här inspelningen. Jag hatar dig. Nu dog du. Den satt långt inne. Den satt väldigt långt inne. Kan ju få ut och kriga lite nu mot mänskliga objekt. Yeah! Glad Papput, varsågod. Vad fick vi av det där då? Kan vi rida Papput där då, eller? Dun. Jaha. Ja, vi fick XP i alla fall. Är det den enda missionet vi har, va? Har lite grejer där uppe och där har vi någon nisse. Vogade krafter. Han ska vi ta. Det är dagens mål. Varsågod. Ja, skills. Health generation. Ja, tack. Learn. Quiet sprint. Learn. Extra hälsa, learn, varsågod. Sen får vi ta det här andra sen, tänkte jag. Utan det, vi prioriterar oss själva här. Okej. 1000 meter. Har vi vapen? Oj, cannot eat. Primitive heal. Health is full. Fireproof. Camouflage, okej. Det är grejer man kan göra där. Hur var det jag bytte vapen nu då? Var det kul? Tack. Ska vi se, sätt dem fire, full ammo. Craft. Thank you. Okej, vi behöver lite trä. Men i övrigt så är det nice. Whoop. Ut i naturen. Arr! Ah, get! Kom då, geten. Du blöder ju. Vilken get var vän nu. Jädra vad getter det. Hörra. Ah, där dog en get i alla fall. Getin, varsågod. Oh, jag trodde det var människor först. Men det är någon typ av fiskgrej, va? Eller? I hear voices. Aha, det är friendlies. Hej. Hej. Ja, han är väl uppe jagat mig. Duktiga. Där är en varg. Hej. Ja, jag vet. Jag kan väl... Aha, det är... Sorry. Du var alltså min bis. Sorry. Ja. Fattade inte riktigt. Tänkte inte ens på att jag hade vargen med mig liksom. Hej. Hundajävlar. Det är dåligt. Hej. Vi ska träffa Bosse the Crafter. Här är action. Här händer något.
Det är en leopard. Hörru, kisse. Katten! Hur mycket tår du? Nu är du död i alla fall. Kanske massa folk här, jag vet inte. Ja, vi har inte tid med dem. Ett vildsvin. Där har vi fulingar. Dead. Där kom nya, okej. Okay. Börjar bli mörkt också. Aj, hörru du! Kom in i era byar eller vad händer? De kanske jagar dem också. Tackar som frågar. Duktig vovve. Är du död då? Där du finns. Han inte gör något. Bra där. Move body. Ja, det vill jag inte. Kommer deras polare nu? Eller är det djur? Okej, vi måste skynda oss nu. Det är en mörkt. Q. Hej gris. Och vargar. I hate the vargs. Kan vi sätta eld på den här, tror jag. Eller såklart vi kan. Det kan du göra, men jag har ju redan en varg. Här, brinna. Där ramlade det ihop, eller? Mycket ljud i alla fall. Kom igen, 1300 meter kvar. Vi måste överleva den här natten. Där har vi något, jag vet inte riktigt vad det betyder, men... Hopp. Waha! Jaha, du är snäll. Jag har sett en pil i det. Hej, vad vill du? Du vill ha kött alltså. Ja, jag verkar ha det mesta som jag kan ha här så. Mamsa hadars. Mamsa pa. Chuan mi brashtar waikash. Ni. Pracham. Uhai guar guana. Ja, fast jag är upptagen just nu. Ja. Gud vad vargen låter. Här låter som aggressiva typer. Jag tror den här nissen vi ska också för grapplehooken. Oh jävlar, jag trodde du var en hund. Du var ju en jävla rådjur. Kommer vi ner här utan grapple? Vi testar. YOLO. Och hej. Och hå. Och... Ner kommer man alltid. Där har vi en tiger. Och där har vi Bosse, Lasse, spjutkastare. Bosse, Lasse, spjutkastare brinner. Och där kommer du. Oj vad du fick ont i stjärten.
Vad hände med tigern då? Där ligger du. Hej hej, Cave Lion. Thank you. Hade kunnat fast travela dit kanske. Okej. Okay. Åh, hej. Åh. Det är lugnt. 800 meter kvar. Vad är ni för något? Redores. Eller är det tapirer? Det är tapirer. Där dog djuret tror jag. Hur kanslar jag? Ja, just nu skiter jag min varg faktiskt. Nej, det gör jag faktiskt inte. Och du utkablar. Trött på det. Hoven! Jag kommer då. Varför du är trött? Här. Ni. Ja. Bra där. Här är det blod överallt. Du är get. Här är något som är dött i alla fall. Den kan vi ta. Jag tror det är tapiren, va? Okej. Åh, nu är det folk. Nu är det folk. Hur långt är vi kvar? 800 meter. En hel by här, eller vad? Sneaky, sneaky. De bråkar där nere faktiskt. Det är jättemycket röda bluppar där. As you can see. Men det verkar vara mycket grisar. Hej, hey. Det är tapirer till och med. Du har fått en pil i huvudet, hör du. Där kom du. Hej. Gud vad de bråkar här då. Du med mig, ja. Tack. Nu börjar det bli ljus igen. Fan vad skönt. Det är en varg som jagar. Och hur mår du då? Här är du. Vad du gör, det vet inte riktigt. Ja, det verkar vara kaos här. Kaos i naturen. Wow. Ja, det var en varg som sprang in i mig. Huh. Har vi varit här? Ah. Nej. Hej. Har ni daily rewards här någonstans? Nej, verkar inte så. Kanske här uppe, här inne. Här. Jag vill ha pinnar, tack. Okej. Okay. Ja, that's it. Okej, okay. Thank you. Nu ska vi försöka hitta upp här. Jag tror vi följer vägen här. Så lär vi hitta. Här ska alltså vara en väg. Det var det också. Ish. Allt det här för en tomte 600 meter bort. Sån här behöver vi faktiskt en del för att göra nya pilar. 400 meter bort. Wow.
Du fick smaka. Var tog du vägen ut då? Där ligger du. Skulle ju kunna faktiskt göra så här att vi kraftar där, full ammo. Kraftar där. Det är lockbetet, ja. Och så är det klubbor där. Ja, nu vill jag sprida upp där lite. 300 meter kvar. Hej, hej. Ah, get! Jag missade geten. Åh, okay. Oh, blekget. Eller renare eller något, jag vet inte vad det var. Träffar vi ordentligt eller? Det ser ut ju. Springer du, ska du dö? Är ner i vattnet kanske? Stå still, stå still, stå still, stå still. Jag tror jag träffar det visst. Jaha, där var det något som dog i alla fall. Meat. Rare white deer skin, okej. Okay. Åh, jag hatar vatten. YOLO! du är björn! Nej, du! Nej, du är inte alls en björn! Nej, du är värre än så! Du är en jävla nosörning, jävel! Vad den skrämdes! Hör du den osörningen? Kom tillbaka, nu ska du faktiskt dö. Ingen hoppar på mig sådär. Hör du? Sluta fega. Så ska vi smaka klubba. Lost club, okej. Okay. Och hej. Nähe. Och hej. Haha. Take that. Och pilbåge, tack. Wow, vad du var vargen. Vad gör han? Där dog han. Jag antar att det är massa onda människor här också. Tycker jag hör en orm. Eller något, jag vet inte. Woolly rhino. Thank you. Hej, sköldpadda! Headshot. Jaha, det är bara shot på dem. Lite onödigt att döda då. Vart sprang du? Hallå? Den kunde jag inte ta upp. Wow, vad ni skrämdes. Hej! Ni måste ha varit hörselskadad eller något. Ja, försök inte. Kissekatt. 150 meter kvar. Där har vi något. Och hej. Kan vi... Nej. Det är någonting här nere. Ja, men det är inte därför vi är. Vi ska träffa Nisse här. Nisse. Nisse. Hittade en massa exp tydligen. Och skill. Tack så mycket. True resources. Ja, men det är alltid trevligt. Så, varsågod. Tack så mycket. Tackar som frågar. Han bor här ensam tror jag. Jag tror inte så mycket fighting. Jag skulle vilja någon quest till honom. Hallå? Bosse?
Bosse, are you home? Tomten? Tomten Bosse? Ja, men du tackar världens smidigaste jävla krigare. Och sen så ett litet hopp så... Tratt. Kan du sluta kissa på mig, är du snäll? Winja! Nej! Måste bli med Winja! Du saknar en arm för övrigt. Udam Warwai! Smarka! Smarka! Okej, det mår inte bra. Det är väl här vi lär oss att grapplehooken typ. Eller något. Meet. Ska vi sätta eld på det här eller? Thank you. Vi sätter eld på det här. Det kan inte bli mer än fel. Det vi searchade. Full av meat, okej. Okay. Sådär. Och YOLO! Ja, inga jävla krokodiler och så här nu. Får du vara för panik. Här ligger det folk. Hej hej. Wow, mamma mia! Men du, var hör du? Jävlar vad rädd jag blev. Tja, tji, ha, ha. Det här lockt. Också en jaguar. Grapple hook. Thank you. The grappling hook claw. Jag fan bla bla bla. Look for bla bla bla. Yeah, switch from one grapple point to another without touching ground. Thank you. Okej. Okay. Hej hej. Du såg inte så fräsch ut. Var är det din stjärt? Okej, okay, det var omoget. Så, okej. Okay. Kan jag röka lite där i alla fall. Det var inget speciellt. Ska jag elda upp där eller vad vill ni? Hej, vi gör det. Varför inte? Oj, rätt klodret. Här var det... Okej, hade vi någon point här? Nej. Det hade vi faktiskt inte. Fick väl lite ljus i alla fall. Oj, jävlar. Där brinner jag. Nu brinner jag. Ner i vattenpölen, tack. Oh. Jag kan inte gå sönder den där. Okej. Där måste väl vara. Sluta! Sluta! Nej, det gick så där. Ja, men... Där, jag ser. Tack spelet. I see. Grapple. Och gå upp. Oj, fel knapp. Burn, baby! Jag vill inte stå och brinn själv i det, ditt gamla tratt. Ja,
Ja, det är väl bara hoppa ner. Hardwood. Något annat wood. Där hade vi. Klättra upp. Jag vet inte riktigt vart det ska. Det är väl därifrån jag kom. Det var där jag brände ner. Aha. Och hej. Brr. I see you. Aj, där ramlar du. Åh, nej, ni är flera stycken. Alltså, jag är eld. I'm human, mother truckers. Lite kött på det, tack så mycket. Sen äter jag bara rått kött. Det kan inte vara så bra på magen. Mycket parasiter och skit, tänker jag. Det står ju att jag kan crafta något i och för sig. Crafting. Hook. Ah, ja, men det kan jag redan. Där, nu ska vi se. Stingbomb kan jag tydligen. Okej, okay, that's it. Ja. Kul. Hej, du mår dåligt. Eller du död i och för sig. Man är inte dåligt längre. Så. Och hopp. Det ser slämmigt ut. Mycket mossa. Där hade vi uppklättningspunkt. Åh, hej. Oha. Vi skulle följa blodet kanske. Men det fanns det inget blod att följa. Där har vi blod. Aha, du. Tur att man är så otroligt atletisk. Åh, hej. Åh, hej. Det känns som Fallout 4, håller jag på att säga. Jag menar Far Cry. Åh, hej. Klättra. Åh, freedom. Trapped complete. Ja. Jaha, då har vi fått grapple hook. Fan vad skönt. Och vi ska till den där nissen igen då. Och det är Woga the Crafter. 80 meter YOLO. Nej, nu är det inte så att det är 80 meter YOLO. Men ja, ni förstår väl. Det är väl lite reeds, det kan man bra ha. Snyggt att klubban ändå får kolna nu. Kolklubba. Hej. Åh, hej. Nu måste vi ta ett allvarligt snack med honom faktiskt. Hopp. Det är ganska otrevligt tycker jag. Nu ska vi tala lite sense into him. Undrar om det är fulingar. Åh. Oh. Är det Bosse? Det är en otrevlig fan. Sjönhaden. Odam. Maura Sjönhaden. Okej, Odam äter upp hans arm alltså. Hej. Nata Odam. Nej, jag sa ju det. Du har kissat på mig, din tratt. Ja, jag luktar din urin. My God! Winja! No Winja! Kunna Winja marwa? Palu guayfash na maita tiwai. Na maita. Winja sa queen. Du sa ju nyss att du var sista. Crafter. Yeah. Kala.
Okej, det lät ihåligt. Hasar Urusis. Balvinja, tachis la daisu. Ma Hasar Urusis, mi bichauda. Du har blivit brännskadad också, va? Shashwaidam. Una tarhai. Uvincha haguaifa. Budaf, my gal. Sashwalso daishan Hasar Urusis sancha. Hi, mi. Okej, okay. Ja men det är lugnt. Okej. Okay. Ja, vi fick inget uppdrag, men Blood of Oros, okej. Okay. Ska vi köra det innan vi lägger ner? Ja, det gör vi faktiskt. Där är Woven. Hej Woven. Vi ska dit bort, 150 meter. Då gör vi så att då går vi dit. Och ho, 360 in i vattnet och tappar massa HP. Eller inte ens i vattnet, vi missade. Där är en massa mammutar, tror jag. Eller vad jag säger, rhinos, kanske. Eller är det kossor? Vi ska se. Tar lite reeds också medan vi är här. Hej. Är det någon typ av kossa, va? Hej, Woven. Eller, kossan. Jag lånar dig lite. En jakare, till och med. Blev ni upprörda på mig? Det blev ni. Kom, jaken. Jak! Jahahahak då. Hörru, jaken, kan du lägga ner eller? Lägg ner din verksamhet nu, snälla. Här får du lite bovemat. Okej, nu fortsätter vi. Blood of Oros. Fick bli lite längre idag. Men det var ju så länge sedan jag spelade så då får det bli så. Wow, där var jag. Förlåt, jag dödade era polare, men... Vad är det där då? Det vet inte jag. Är det någon typ av stash i alla fall? Det är trevligt. Som lite rovdjur bara. Hopp. Hej, hej. Ni är inte med mig. Bye bye. Bye bye. Reward stash, please. Nej, inget trä. Och inget sånt. Hepp. Vart hade vi? Hej. Vart skulle vi? Exhumen old when you're standing stones. Vart är de då? Är det bara ett allmänt mission eller är det någonting här i närheten eller? When you're standing stones. Kan vi sova? Jag kan redan vila faktiskt. Ser ni någon standing stone? Jag ska bara, jaha, investigate. Okej, men det är så här då. Ettan. Q. Set on fire. Pop. Så, varsågod. Och pop, sätt på dig. Hej. Välkommen åter, hej då. Ja, lugna ner sig. Akta, Woven. Du brinner ju. Gamle tratt. Nakwai. Okej, för den här tog vi nu, va? Där. Så, okej. Okay. Ah, Greenleaf. Ge mig. Woven. Ja, varsågod. Det var inte riktigt meningen, men... Hopp! Gud vad det glittrar och håller på. Det där är en fisk. Var är fisken?
vad var du för något? Fisken. YOLO! Fisken kan ju bli lite upprörd när den faktiskt blev påskjuten av mig. Men det är som smäller. Fiskedisk. Hej, boven. Var det någon annan? Ja. Hopp. Ja, and don't you come back, please. Det är bara mitt jag får av den här faktiskt. Men vart tog fisken vägen då? Fiskedisken. What the? Jaha, det är väl bara vandra vidare då. Skulle vilja ha lite fisk faktiskt. Där har vi fisk. Fiskedisken. I see you. Stor är du ju. Torsk. Hörru. Oh jädrar vad stor det är. Jag träffade med en pil. Ah, okej, du är någon typ av piraya. Okej, hej då. Varsågod. Där har vi dig. Kom då. Äckel jättelaxtorsk. Haha. Gud vad du var en vidrig fisk. Bitefish. Wood arrow och bitefish skin. Ja, det är väl bra att ha. I guess. Fan, det är ju jättelångt bort dit där. Vad nafsar du över? Alltså, det är ju liksom två som springer åt det hållet. Ja, det är en Dore där då. Ole, Dore och Doff! Kommer hans polare och är mindre glada på mig. Woven, kan du... Ja, du skrämmer dem. Bra där. Nu simmar vi över här. Långt försiktigt, långt försiktigt. Åh, hej. Sten, tack. Ska vi upp här på något sätt? Nej. Hopp. Åh, nej. Åh, nej. Brr, grotta. Jag hatar grottor. Så. Här har vi en climbing spot. Hopp. Kom igen nu. Fyra stenar ska jag. Okej. Wow. Det kan ju vara en del människor här. Eller man ska kalla dem. Wow. Vi lånar dig lite, tack så mycket. Har vi någon mer nissar där? Hej. Bluff. Och hej. Då. Nej. Här får du mat. Sluta attackera mig. Aj, aj. Kan du ta och attackera de här nissarna istället? Close combat. Inte riktigt min grej. Duktig vove. Jättemycket döingar här nu. Det är en fågel eller något? För den... Ja, det var det. Okej. Okay. Så hade vi någon nisse här. Så, tack så mycket. Bara för att vara elak nu.
When ya, what are we? Så den var... Bluff. Oj, nu håller på att ramla. Du, nu lugnar du ner dig. And don't you come back no more. Var det någon sån, hade du ett blåsrör där eller? Jag hade bara fluff. Vad är detta då? Ignite Club. Oj, nu brinner jag. Aj. Upp. Så. Ska tydligen finnas en nisse här också. Och... YOLO. Åh, det här kommer inte sluta bra. Ät lite först. Det här är jättehögt. Men, det gick ju bra. Ja, se där. Typ av sten. Och jag ska fyra sådana. Det var en. Här ligger det någon. Där är vi en till sån. Tack så mycket. Hur mår du då? Du ser naken ut och död. Ja, det är bara klättra upp härifrån. Hopp. Och hopp. Och hopp. Kom igen nu. Klättra. Sen ska vi hem till stan. Stan. Här ligger du. Nej, var det du som ramlade ner lite? Eller är du bara slavs? Du är bara slavs, tror jag. Är det inte den Blood of Oros då, eller? Aj, nu brinner jag. Undrar om det är de som markerade på kartan, eller är det inte, va? Utan det är väl vanlig sten. Hej! Nu brinner du. Nu får jag grilla ett kött. Men vargen! Vad gör du där? Han blev alldeles till sig och så sprang han ut och dog. Jag kanske inte ens var min varg, jag vet inte. Hej, där är du. Där är någon annan som... Men där är du igen. Tratt. Hopp. En kvar. Ja, jag säger det, dessa djur bara glider ut för stupet. Träligt. Vad dricker du? Eller kissar du? Eller vad gör du? Det här blir perfekt, för då kan vi... Hej då. Där har vi något. Och hej. Och... Nej, det är... Kom vargen efter mig nu? Jag vet inte faktiskt. Titta där, sneaker med the trackers. Och hej. Thank you, och så tar vi den. Thank you. Blood of Oros, complete. Jag kära tittare, vad tycker ni om detta avsnitt? Det blev lite blandat. Raise your hand. Thank you. Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp. Och om ni inte redan prenumererar, tryck gärna prenumerera. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Hej! Kategori. Vi behöver... Traits. Man måste vara... Evil egentligen, men ska vi se vad äger äger egentligen. Okej. Jag tror vi kan editera det där alldeles strax. Greger.